Fredrik Ahlstedt, du är andre vice ordförande i kommunstyrelsen. Vi har just genomfört en pressträff här. Vad var dina budskap? Vad ville du säga? Nej, men först och främst är det ju viktigt att vi jobbar med frågan och att vi tar det lugnt och gör det systematiskt. Men sen vill jag också understryka att vi har en stor politisk enighet i det här och att det inte är läge för politiskt käbbel, utan att nu gäller det att vi kraftsamlar och håller ihop och ser till att vi gör bra saker och ser till att minska spridningen av viruset. Hur minskar man bäst spridningen av viruset? Vilka rekommendationer har kommunen? Nej, men det är det här med att om man känner sig krasslig, om man känner sig lite sjuk, då ska man vara hemma. Man ska inte gå till arbetet, man ska inte gå till skolan, man ska inte gå till förskolan. Sen handlar det om att ha bra handhygien. Det handlar om att hela tiden vara observant på att inte vistas också i miljöer där det är många människor eller där det finns äldre människor eller människor som är i riskzonen. Vilka var dina budskap och vad berättade du på pressträffen? Ja, dels att vi har organiserat oss i vår särskilda ledningsplan och den strukturen, och det har vi gjort sedan ett par veckor tillbaka. Och vi har intensifierat det arbetet nu under den här sista veckan, och den utveckling som varit, så har vi nu aktiverat oss ytterligare ett snäpp. Vad innebär den här aktiveringen? Det innebär att vi har nu personer som sitter hela dagarna och arbetar med samordning och skapar en struktur i arbetet. Så att vi har ett så långt som möjligt samstämmigt budskap och enhetliga regler. Att de åtgärder som vi vidtar hela tiden är proportionerliga. Därför att det är mycket information som kommer nu från olika myndigheter. Och vi behöver sortera och hjälpa våra verksamheter så att det blir så likartat som möjligt. Och vi som enskilda medarbetare då, hur följer vi utvecklingen bäst? Det gör man på insidan. Den uppdateras löpande. Är du chef eller ledare så har du också tillgång till fliken Mitt jobb chef. Där finns särskild rådgivning för den som behöver arbetsgivarstöd. Är kommunens verksamheter öppna som vanligt nu? Regeringen fattade ju beslut igår om begränsade sammankomster. Hur är kommunens verksamheter öppna nu? Ja, de allra flesta är öppna som vanligt. Det kommer bli då begränsningar på större evenemang där du har mer än 500 personer. Och det berör ju en del av kommunens verksamheter, till exempel i UKK och i möjligen stadsteater. Men där vidtar man också åtgärder för att kunna möta det. I övrigt så är inriktningen att vi ska hålla öppet som vanligt i de verksamheter vi har. Det här beslutet som regeringen tog gäller inte arbetsplatser eller skolor eller liknande, utan det är större publika evenemang. Erik Pelling, du är kommunstyrelsens ordförande. Vi har just genomfört en pressträff här. Vad var dina budskap? Vad berättade du på pressträffen? Ja, men det var framförallt att vi har ett gemensamt ansvar att hantera den här situationen. Jag berättade också att kommunen har aktiverat sin krisorganisation och den har varit igång nu några veckor, och vi trappar upp våra insatser successivt och har en beredskap att göra det om läget förvärras. Och sen var vi också tydliga med budskapet till oss alla. Det gäller att hålla sig lugn, det gäller att följa myndigheternas rekommendationer och eventuella beslut från regeringen. Och som kommun ska vi se till att vi implementerar de här rekommendationerna så smart och effektivt som möjligt, och att vi hela tiden kan ge korrekt information till alla Uppsalabor. Och det handlar i grund och botten om att skydda de som är särskilt sårbara för det här viruset och att se till att sjukvården fungerar även i ett läge där många har smittat. Så att sjukvården har ett ansvar också för att kunna hantera andra typer av sjukdomar, och de får inte bli för belastade. Och om vi kan begränsa och försena spridningen av det här viruset, så har de mycket, mycket bättre förutsättningar. Och där måste alla vi som agerar ta ett ansvar. Om jag är orolig Uppsalabo, och vart ska jag vända mig för att få den bästa informationen? Ja, men då har vi exempelvis kommunens hemsida www.uppsala.se. Där finns hela tiden uppdaterad information och länkar också till andra myndigheter med specifik information då som rör Uppsala kommuns verksamheter.